hemma sjung. Ja. Har du ingen skugga? Nej, jag har ingen skugga. Jag har ingen skugga. Jag har bara det sanskugga. Ja. Du sitter hemma. Läppen. Vad säger jobbet? Det tog någon tid, fyra saker, tre saker. Vi tog ner dem på sista toppen bara. Då kör vi nu. Se. Jag ska rapportera det. Från att någon började. Är det bara att köra eller är det... Det är typ antagligen bara att köra för att det är så det har gått. Sen och... Nästa, vänta, det borde vara typ Adam, det är Adam Kex och Anton Timmar. Det är typ Adam Kex och jag i Z. Om inte helt rätt. Va? Förloran mellan de som spelar nu. Ja. Two high tiers versus two top tiers. Very interesting case of visions overall. Vad sa du? Hack?
2-0 sånt. Jag är inte förvånad. Är det Nisro som spelar Kirby? Är det Nisro som sitter och spelar Kirby? Eller vem är det? Det borde vara det, för att jag tror inte Jack, jag tror inte det är Jack. Nej, det låter inte nytt, tror jag inte. Men vad sista de? Ja, det är de som spelar där. Ja, nu mest förlorarna av Jack Nisro efter. Ja, men då är det väl min. Ja. Ja, det är väl det. Ja, det är väl. Ja, samma. Ja. Jag var en man i roa mellan den och hoppen. Åh, sitter han! Så helt rätt att dra. Det är bra. Man vinner. Det är dåligt. Vi förlorar. Vi har ju redan en match att spela. Ja. Men det är ju svagt. Ja, det är det. Ska man ha svagt? Eller vad? Det är inte svagt. Nej! Det är svagt. Det är lite